uppgift. Willy ska åka till Stockholm. När han har åkt 4/5 av sträckan tar han paus. Hur stor andel av resan har han då kvar? Så det här är hela sträckan då. Om vi delar den med 5, 1, 2, 3, 4. Så han har kommit hit. Så det är bara 1/5 som är kvar. Därför det här är 1/5, det är 1/5, den här är 1/5, här är 1/5. Han har kommit till 4/5. Det är bara 1/5 kvar. Så svaret är 1/5 kvar.